Nej, det är så där party då va? Va? Men vilken flintis va? Nej. Ja, men ska på fest va? Nöjs va? Va? Jag hade ju på mig när du på väst. På tröjan eller någonting då? Va? Men tyckte jag kände att det var någonting där i. Ja, men jag behöver mina brillor. Står de eller? Det är en festpressa här då va? Efterlysning Johnnys glasögon. Jannes va? Va?